So, we made a horror film in 28 hours on a zero budget, and I'm happy with the result. Alltså, och det är så här, jag har redan hela filmen i mitt huvud. Så det är bara att kameran har liksom målen i kameran. Det var jag gör egentligen, för hela filmen finns redan i mitt huvud. Så det är bara att lita på vad regissören säger. Ja, så jag behöver inte stå så här och tänka, hur ska vi göra det? Nej, hela filmen har jag redan i mitt huvud. In a disturbing discovery, the police have found 12 bags containing human body parts. A lot of fucked up things going on here. You were chased, dead people. What are you talking about? All the people were dead. Har ni alla tre några framtida projekt? Vänta. Due to the lack of money, we had to do it all ourselves. Pre and post-production, camera, sound, special effects, but we ended up loving the result, and sharing the film with an audience was the best experience ever. Thanks a lot, and until next time.